Tror inte du har lika ont på foten i dagarna ändå för den gode Ferguson, va? Nu när det går lite nu när van Gaal har fått ordning på sakerna. Ja. Tror inte det svider lika mycket. Nej, det eller? Gör det inte. Han njuter nog. Mm. Särskilt idag. Välkomna till Fergie Time. Det är ju så att vi är inne i en vecka snart som handlar om Champions League. Intressanta Champions League-matcher. Det handlar om kvartsfinalspel. Och det är på tisdag. Atletico Madrid, Real Madrid. Ska bara dra matchen här. Juventus Monaco också på onsdag. Paris Saint-Germain, Barcelona. Och Porto mot Bayern München. Det här är Europa League-matcherna som vi också har sett fram emot. Då fick vi dem lite snabbt, ja. Och det är Super Live på torsdag. Så det är en skön, ska jag säga, Europa-vecka som väntar. Där är de igen. Mm, Super Live, det är torsdag, ja. Klubb Brygge, Dnepro, Dynamo Kiev, Fiorentina, Sevilla, Zenit och Wolfsburg. Napoli som väl är pralinen i den godispåsen. Mm. Mm-hmm. Du menar att det är alltså inte Klubb Brygge, Dnepro, Dnipropetrovsk? Nej. Och Super Live. Super Live. Så är det. Så är det. Nej, men vi börjar med Champions League då. Vad ser ni mest fram emot den här veckan av de matcherna som finns? Johanna? Det är svårt att välja, men stormatchen framför alla är väl ändå PSG, Barcelona, känner jag. Men det är klart att jag känner lite extra för Madrid-derbyt. Mm. Även om det är match nummer 7 mellan de här två lagen den här säsongen, så är det lite tjatigt. Nästan som en klassiker var för några år sedan då de möttes lite hur många gånger på ett år. Lite ovisst eftersom att det är Atletico Madrid som har vunnit de flesta den här säsongen, och Real Madrid har inte vunnit någon, så att ja, ovisst. Jag tillhör ju den skaran som tycker det alltid blir lite tråkigt när det är lag från samma nation som. Ja, men det var jättetråkigt. Anmäler jag mig också. Jag gillar inte det heller. Men vem gör det? Det är väl ingen, ja, som det gör. Finns säkert de som gillar det. De som håller på den ligan. Det är ofrånkomligt men nu för tiden. Men vi som är från den gamla stammen, när det var Europacupen, när det var ett enda lag från varje land. Vi gillar inte det, jag vet inte varför. Men det är klart att det ska bli en cool match åtminstone. Mm. Vad tror ni då om vi tittar till PSG Barcelona? Vad kommer att krävas för att Paris Saint-Germain ska ha en möjlighet mot detta Barcelona? Jag tycker den är den mest kittlande matchen, och jag tror faktiskt att PSG reder ut det här också. Dels därför jag tror att Barcelona inte tillåts styra den här matchen lika enkelt som tidigare när Xavi var som bäst. Jag tror att Marco Verratti kommer äga det här mittfältet, och jag tycker PSG ser lite bättre ut i bakre regionerna. Än Barca? Än Barcelona. Barcelona har sett väldigt bra ut i matcherna, men individuellt undrar jag om det håller med de här Mascherano och Mathieu Piqué när de ska ställas mot så pass bra spelare som de kommer göra nu. Vad kommer det innebära att Ibrahimovic inte kan spela första matchen då? Jag tror inte, alltså, det är klart att man vill ha Zlatan med, men jag tror att Cavani, och kanske det inte blir en match där PSG kommer att föra bollen. Det passar Cavani i djupled och med Pastore och så. Jag tror också att de kan hota Barcelona på ett annat sätt. Jag tycker hela våren har det bara liksom pekat uppåt för PSG. Men det har det ju för Barcelona också någonstans pekat uppåt. Och Barcelonas högsta nivå är så fruktansvärt hög. Mm. Det är ju det att de blandar och ger ganska mycket. Men alltså, så vi pratade om det tidigare, du och jag. De dominerade ju matcher på ett annat sätt tidigare när med stort bollinnehav och pressade ner sina motståndare. De hade liksom ingen ork kvar att göra någonting när chanserna dök upp sen. Men jag tror att det blir liksom annorlunda matcher nu. Det är inte samma sak att möta igen. Nu bygger det mycket på att Messi, Neymar och Luis Suarez har sin dag. Eller att alla tre har det. Och det blir ett tätare försvar att möta nu. Mm, men de ställer ju också om på ett annat sätt nu efter den. Det går snabbare och rakare. Absolut. Ja, det är ju definitivt den mest intressanta matchen av de fyra kvartfinalerna. Det känns som att Porto, Bayern München, alltså, där kan inte Porto hota Bayern München, åtminstone inte i min värld. Bara lite skadebekymmer som har ställt till det lite för Bayern då. Ja, och sen är det Juventus-Monaco. Känns som en rätt jämn match. För en månad sedan hade jag trott stenhårt på Juventus. Nu vet jag inte riktigt. Men hur är det med skadeläget där? Skadad. Och där Monaco har ju gått otroligt starkt under våren. Och är ju överraskad när man slår ut Arsenal. Har ju plötsligt blandat sig i toppstriden i Frankrike. Och har ju inte några förväntningar på sig egentligen. De är underdog här, vilket är lite skönare. Ja, de säger ju det inför mötet också i intervjuerna, att det är ungefär samma sak som när de mötte Arsenal. Men nu tror jag Juve på ett annat sätt är lite varnade och vet
lite ungefär vilken typ av matchbild de väntar sig. Och lite jobbigare att möta någonstans ändå, va? Än ett Arsenal som gärna, som de gjorde på hemmaplan, gärna bjöd upp till lands. Och exakt som på, du säger. På väldigt mycket ytor. Ja, jag tror inte Juventus är lika naiva riktigt i sitt spel som Arsenal är. Jag tror Juventus ska ta sig vidare, men att det blir tufft som mål sig. Du tror på Atletico är den första? Ja. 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 Är det ett bet? Vi tar lite Europa League också, 30 sekunder. Superlive blev det ju full show med Husfeldt, Lund. Vem är det mer? Emily och... Rydström. Emily Ölander och Henrik Rydström. Ja, Gåsleb och kommunisten. Ja. Om man får säga för mitt Italien då, så blir det bara ett kvar, tror jag. Därför Wolfsburg är nog för bra för Napoli. Det skulle vara... Jag har ju dem som slutvinnare lite grann Napoli, men det här var nog för tuff lottning för dem. Sen blir det ju Sevilla såklart. Hoppas och den sista är ju helt omöjligt att gissa. Ja, jag tror Dnepro tar det. Jag tror att även för Klubb Brygge har överraskat. Och Fiorentina, jag hoppas lite på Fiorentina, men Dynamo Kiev är ju sjukt starka hemma. Ja. Och det kommer att hänga mycket på hur det går i första matchen. Sevilla borde ju, de verkar vara i bra stöt. Ja, men... Även om Zenit har ett dyrare lag, om man säger så. Zenit har ett mycket dyrare lag. Kolla in det på torsdag i TV4s kanal på fotbollskanalen.se. Skönt att ni ville vara med oss i förget här. Missa inte Svenskkollen som går på fotbollskanalen.se med lite sköna svenska mål. Eller hur? Mm. Absolut. Med en liten skriftlig sammanfattning också där om alla svenskar ute i världen. Ja, och svenskar som finns i alla, älskar det i olika konstiga länder. Ja. Även Malta, Alex Nilsson. Ja. Estland. På sajten här alltså. Just här. Hej då.